men av en händelse så har vi en låt till. Ja. Och det kändes som att det fanns liksom ingen annanstans i programmet som vi kunde placera den än precis här och nu. För den heter nämligen Hej då. Ja. Så om ni kommer på min begravning någon gång så kommer ni få höra den. För så här ska mitt liv sluta. Så, kör vi. Allihopa här.